Jaha, så där. Hon har ju med. Eller är det Nej, det var det inte. Jag vet inte när det är slutbokat. Det var klart att det var helt i slutet. Jag ska bara titta lite grann. Så ska vi hemma äta lunch innan du ska få in och titta slutligen. Eller vissa kan bara kunna titta på hästhoppningen. Jag tycker också att det är kul att titta på hästhoppningen. Jag känner inte alla. Det är flera hästar, men inte där. Vad fick du där inne? Linn? Det var Linn? Ja. Jag tyckte du lät som Linn innan. Jag har inte sett det.